Ja men hej och varmt välkomna ska ni vara till O-ringen TV. Jättekul att ha er med här i decembermörkret. Hoppas att julstressen inte är allt för jobbig och att ni hinner ut på något pass nu i vintermörkret. Idag så ska vi titta på O-ringen-skolan igen och det vi ska snacka om är generalisering. Alltså processen att ta bort detaljer som är onödiga för att göra orienteringen lättare. Och det kommer både att snabba upp löphastigheten och göra orienteringen säkrare. Yes, där kom den, kartvagnen. Så vi ska titta på 2 stycken sträckor tänkte jag. Och den första vi tar är en lite lättare sträcka. Och jag har lagt den på ett område som är väldigt detaljerat. Ni ser att det finns mycket detaljer på den här kartan. Vilket gör det väldigt jobbigt att läsa. Och då kan vi använda oss av generalisering för att göra det betydligt lättare att följa med i orienteringen och ta kontrollen på ett säkert sätt då. Så det första vi kan göra här då, det skulle jag säga är att plocka bort ett onödigt karttecken. Kan ni gissa vilket karttecken här som är onödigt? Jag ger 2 sekunder ungefär att tänka till, eller så får ni pausa. Men nu tänker jag berätta det, och det är faktiskt stenarna som är extremt onödiga på den här sträckan. Vi behöver inte stenarna för att orientera oss på ett säkert sätt. De är mest bara jobbiga och det är som en distraktion. Kan man säga distraktion? Eller är det en försvenskning av distraction? En distraktion är väl ett ord. Okej, ja. Nej men vi sållar bort alla stenar som är väldigt onödiga. Och då får vi en karta som istället då ser ut så här då. Och då ser ni ju direkt att det blir betydligt lättare att läsa den här kartan. Vi har en mycket enklare sträcka. Vi kan verkligen fokusera på den stigen vi har och de detaljer som faktiskt är viktiga för oss när vi ska orientera oss fram längs den här sträckan då. Men jag tänker faktiskt ta det här steget längre och sålla bort ännu fler detaljer så vi bara får det vi faktiskt vill läsa på. Då får vi något som ser ut så här, och det kan ju se lite extremt ut kanske. Det här är ju ett exempel för att visa verkligen det här är det enda vi behöver för att läsa sträckan på ett bra sätt här då. Om vi går igenom sträckan här då, så ser ni att vi börjar här då vid bäckböjen där kontroll 1 sitter då. Så ska vi ut på den här stigen, följa stigen ner till den här lilla gulhöjden som ni ser här, och där svänger vi av från stigen. Sen ska vi ta oss över först en höjd ner bredvid ett gult kärr, och sen så över en till höjd, över en liten ås, och sen så ett lite flackare parti här. Sen börjar stigen gå lite zigzag och då vet vi att vi ska upp över en sista liten platåhöjd här då, innan vi kommer ner till först ett litet kärr, det här fina stigkorset då som vi också måste då se till att vi tar rätt stig vid, och sen så in, och så ska vi ha kanske vår sista säkra blir det här lilla bäckkorset då mot stigen där då, och sen så in vid stigböjen så vet vi att vi har vår lilla punkthöjdare som är kontrollen. Så här ser vi verkligen att om vi bara kan tänka bort alla detaljer runt omkring och bara se dem här, då vet vi vad vi har att orientera på, och vi kan också ta dem på ett väldigt effektivt sätt. Vi kommer öka löphastigheten betydligt eftersom att vi slipper stanna och läsa onödiga punkter lite titt som tätt då. Så vi kan fokusera på våra stora grejer som vi har, som vi vill läsa på. Så det är jättebra att tänka på och superbra att lära sig. Ja, men jag tror att vi kliver vidare på vår svåra sträcka här då. Och då har vi en lite liknande sträcka fast svår. Den är också väldigt detaljerad. Vi har mycket detaljer, ser ni. Vi har mycket punkthöjder, höjder, stenar, kärr. Det finns mycket att läsa på helt enkelt. Och här kan vi ju då också försöka tänka bort och bara läsa det väsentliga då. Så jag har gjort i ordning en karta här och faktiskt också som är lite mer generaliserad här då. Och den ser ni då här då. Så här har jag plockat bort mycket detaljer då. Så vi har ju vår första kontroll här då. Vi står vid de här dubbelhöjden och sen så ska vi ner genom ett precis bredvid en liten höjd då,
förbi den här lilla gulmossen och sen så förbi ett litet höjd, det är några små höjder där. Vi behöver inte riktigt fokusera på exakt hur höjderna ser ut och så, men vi vet att vi ska ner i det här stora kärret där vi har en sten precis den här bredvid den här gula höjden. Sen ska vi upp på vår lilla ås här då, så vi har ås, och sen efter åsen så ska vi fortsätta upp på toppen av det här stora höjdpartiet, och det är som en platå här uppe då också, en ganska stor höjd då, där toppen ligger då. Så vi ska veta att vi ska över den, och sen så vet vi att vi har det är den här T-formade stigen då, och där den ena då kommer gå parallellt med strecket och den andra kommer vi möta. Och sen precis efter stigen då så vet vi att vi har vår lilla höjd med en brant, och så har vi en liten gul höjd och som kanske kan vara en bra attackpunkt till den här kontrollen. För sen vet vi att vi bara ska ner bredvid den här branten och bara studsa mot den här lilla höjden och in till punkthöjden då. Så om vi jämför de här två kartorna då, så ser ni att det blir, om man kan försöka tänka på det här sättet, så blir det betydligt lättare. Och man kan hålla en högre hastighet och få en säkerhet i orienteringen som är väldigt bra då. Det jag också ska säga då är att det är ju, samtidigt som det är väldigt viktigt att generalisera, så måste man ju fortfarande också tänka på att det också är väldigt viktigt att inte generalisera för mycket så att man börjar bomma. För det är ju också lätt hänt att man tänker på vad är det för detaljer jag vill se för någonting, och så är man för säker på att det man ser ut i skogen är det faktiskt. Så man måste ju fortfarande stämma av vilka detaljer vi har. Så det blir ju en slags balansgång, och det är någonting man också måste öva in lite grann då. Men om man kan generalisera och sen läsa detaljer när man behöver det, då kommer man öka hastigheten och öka säkerheten. Och det var faktiskt allting vi hade för generalisering. Öva på det, det är jätteviktigt i orientering och kan hjälpa alla från nybörjare till väldigt duktiga orienterare. Så öva på det, se till att ni får in det, så kommer ni bli bättre orienterare. Nästa vecka, då ska vi träffa Janne Troeng och köra lite orientering i Lundsen igen. Det blir roligt, och jag säger också en liten tokig grej där. Jag kommer säga att vi veckan efter det ses igen på måndagen. Men så är det faktiskt inte, för veckan efter det så är det den 23 december. Och istället för att vi kommer släppa ett avsnitt den 23 december så kommer vi faktiskt släppa det på julafton. Och det är en liten julspecial som vi har förberett då, som kommer att bli fantastiskt rolig. Så haka på julafton, det vill ni verkligen inte missa. Så vi kommer släppa den klockan 6 på julafton då. Så det blir tisdagen istället för måndagen då. Och ja, det är bara att haka på. Om ni tyckte att det var intressant idag att haka på, så får ni jättegärna ge en tumme upp. Så blir vi glada, tror jag. Och annars så tycker jag att ni får ha en fantastiskt fin vecka. Följ kanalen så ni inte missar nästa vecka. Och så ses vi nästa vecka klockan 6. Hej då!